Svensk Handel och Svensk Försäkring mötte idag näringsminister Mikael Damberg i den pampiga del av regeringskansliet som tidigare var centralpost. Ministern hade kallat till möte för att diskutera hur alla kan hjälpas åt att hantera den vardag av hot och stölder som drabbar butiker i utsatta områden. Ett exempel är den restaurangägare i Oxie utanför Malmö som fick sina fönster krossade när han sa nej till personer som sålde narkotika i lokalen. Mikael Damberg är oroad över utvecklingen. Ja, men jag är väldigt angelägen om att både service och handel finns kvar i de här områdena. Därför att det ger både hopp och arbetstillfällen. Men det är också en fråga om sysselsättning i framtiden. Att flera av de här företagen kanske tvekar att växa om det inte finns möjlighet att försäkra verksamheten, om människor inte känner trygghet i att driva företag. Enligt Svensk Handel kostar det i snitt 200 000 kronor per år för en handlare att betala för väktare och larm. Vi har fått en bra dialog med näringsministern. Vi kommer nu att fortsätta den under året och se till att vi kan faktiskt jobba operativt ute i utanförskapsområden också. Vi kommer intensifiera våra insatser och vår dialog med samhällskroppens olika organ, staten, kommunerna, näringsidkare i övrigt. Till nästa möte ska alla ha med sig förslag som kan vända trenden.